Andersson här i målen. Och inga dåliga mål heller. Och här är det Karland. Och så är det en Sima Peter igen. Och det är ett vackert mål. Det är Varberg som totalt dominerade, även om Frej hade en del i början på matchen här. Och här ser han ju luckan och ser lite tur också såklart. Men det ska man ha när man är en målskytt av rang som en Sima Peter. Och det där är ett perfekt, dyker upp mellan backarna. Svagt försvarsspel och du utnyttjar Peter på det där sättet. Och sen här så kommer skottet när Sima Peter har blivit utbytt. Och så kommer skottet från Elias Andersson. Och så tar den då på Thomas Boache. Och så är det alltså 5-0.